Hej, jag heter Mikael Damberg. Jag är ordförande för Socialdemokraterna i Stockholms län. Just nu startar vi ett arbete för att göra Stockholmsregionen till världens bästa plats för barn och unga att växa upp i. Gå in på sajten. Där presenterar vi en lång rad nya förslag som kan göra det här möjligt. Men vi behöver din hjälp. Tyck till om våra förslag. Kom med egna. Bli en av våra experter.